13 är ett dåligt år, 14 är ett dåligt år. Och det är klart att det här är en del av den oro vi har varnat för. Och Sverige är oskyddat och sårbart. Det är bistra ekonomiska tider och finansministern verkar inte ha något emot att berätta om hur kyligt det blåser där ute i omvärlden. Då ska vi vara väldigt klara över att det här är utmanande miljö. Vi är utsatta. Det finns en stor osäkerhet. Det han i praktiken säger, det är ju att så länge ni fortsätter att låta mig vara finansminister så kommer allting att vara under kontroll. Men det låter inte så bra att säga så, så att det är bättre att prata om det lilla utsatta landet och skyddsvallarna och sådär. Det är en karg, tuff och hård miljö för Sverige där vi kommer vara ett litet utsatt land. Statsministern som nickar instämmande till problemen som finns och ser lite grann ut som en begravningsentreprenör på väg in på förrättning för att understryka situationens allvar. Och där uppgiften för politiker är att säkra, skydda och bygga vallar kring Sverige som gör att vi kan stå stabilt i den här rätt tuffa miljön. Genom att varna för de faror som finns och att han framstår som den här vakten på murarna, va, när vi andra sover. Det är naturligtvis ett sätt för honom att stärka sitt eget förtroendekapital. De politiska bedömarna beskriver Anders Borgs uttalanden som smart taktik. Ett sätt att plocka opinionspoäng på människors oro. Men tänk om finansministern faktiskt är bekymrad på riktigt. Jag tror att han är genuint orolig också. Det finns den faran att Sverige är på väg in i ett moras. Det är nog både så att han själv känner en oro, att det finns skäl att känna en oro och att han vet att väljarna lockas av det här. Det taktiska och den personliga övertygelsen tror jag går väldigt mycket in i varandra. Anders Borg, när du drar fram kriskortet, hur mycket handlar det då om genuin oro för svensk ekonomi och hur mycket är det politisk taktik? Jag träffar mina kollegor i Dublin i helgen. Vi har bytt 8 finansministrar i år. Vi har en ny andra cypriotiska finansminister. Vi har en spanjor som i princip på alla olika diskussioner vi har återkommer till hur banksystemet ser ut. Vi har en italiensk regering som inte längre har ett väljarmandat. Så att det är klart att situationen i Europa är mycket allvarlig. Givet att man i eurozonen har fallande tillväxt förra året och i år, alltså recession, så det är klart att man ur svensk perspektiv kanske kan föra en diskussion om hur allvarlig den här krisen är. För övriga världen är det uppenbart att det här är värsta vi har varit igenom sedan depressionen. Så hur rädda ska vi vara? Vi ska vara bekymrade och vi har därtill en karg omgivning också i termer av att vi har mycket hårdare konkurrens i världsekonomin. Vi får inte vara naiva. Sverige är ett litet och sårbart land i en rätt brutal omvärld. Mm. Och folk lyssnar ju på dina varningar. De vågar inte spendera sina pengar. Hushållens sparande är rekordhögt just nu. Finns det inte en risk då att du faktiskt hämmar tillväxten i Sverige? Vi har hög skuldsättning och det vore djupt bekymmersamt om hushållen började dra på sig ännu mer skulder i det här läget. Det är också en av de orosmoment vi har i svensk ekonomi. Så att det är bra om hushållen är noggranna med sin ekonomi och är försiktiga. Jag tror inte någon mår bra av att man går tillbaka till att belåna sig ännu mer. Hur avgörande är det då att vi konsumenter faktiskt börjar konsumera och spendera pengar för att på det sättet sätta igång svensk ekonomi? Det är väldigt viktigt och det är därför vi ska lägga en energibudget där vi tillför tillväxt och efterfrågan och åtgärder i höst. Vi har så starka offentliga finanser så att vi kan titta både på skatter och utgifter i höst för att se vad vi kan göra för att människor ska känna sig trygga och att vi får då lite mer energi. Men du varnar då för en orolig omvärld och en kris som inte är över och samtidigt säger du att vi måste spendera för att få Sverige ur krisen. Alltså, jag får inte ihop det riktigt. Det är väldigt enkelt. Vi tar ansvar för Sverige. Vi har starkare offentliga finanser än praktiskt taget alla andra länder. När man då har arbetslöshet som är hög, då är det klart att vi från den offentliga sidan ska försöka göra en del åtgärder för att det ska bli lite bättre förutsättningar för jobb, lite mer kunskap i skolan och kanske några välfärdsinsatser. Det är ju så vi kan inte hålla Sverige utanför världsekonomin, men vi kan ju använda den styrka vi har i offentliga finanser för att åtminstone försöka motverka genomslaget. Mm. Samtidigt kan man undra hur länge du kan varna eller skylla på krisen i Europa.
när du förklarar den höga arbetslösheten i Sverige? Ja, som sagt, med negativ tillväxt i eurozonen och stigande arbetslöshet i Europa så tror jag att de flesta människor ser att Sverige har klarat det här när det gäller offentliga finanser, tillväxt, sysselsättning, arbetskraftsdeltagande, långtidsarbetslöshet, välfärd och skillnader bättre än de flesta andra länder. Och det tycker jag visar sig att det talar för att vi ska fortsätta med den här försiktiga politiken. Mm. Om ekonomin inte får fart så säger ju Konjunkturinstitutet att det krävs skattehöjningar inom ett par år om man ska bevara dagens standard inom vård, skola och omsorg. Socialdemokraterna och Konjunkturinstitutet anser att vi bör höja skatterna. Jag tror att det vore väldigt farligt att i ett läge med stigande arbetslöshet och svag arbetsmarknad gå fram med stora skattehöjningar. Och särskilt om man lägger dem på jobben, då tror jag vi får ännu sämre arbetslöshet och ännu fler som står utanför. Konjunkturinstitutet tittar väl krasst på siffrorna och ser väl här om du ska nå överskottsmålet. Så måste du få in tillräckligt med pengar. De menar på att vi ska komma över 1% finansiellt sparande väldigt snabbt. Vi har bland de lägsta skulderna i Europa. Vi har väldigt bra långsiktig hållbarhet och väldigt lågt underskott. Så att vi kan tillföra energi utan att vi på något sätt har några svårigheter. Utan det är precis så här överskottsmålet ska tolkas. I dåliga tider har man lite underskott, i goda tider har man lite större överskott. Mm, och då skjuter du det här överskottet på framtiden då, jämfört med vad Konjunkturinstitutet gör? Ja, eftersom vi gör en lite mer pessimistisk bedömning av den ekonomiska utvecklingen än många andra bedömare. Och att det dröjer alltså rätt länge innan vi har någon stark tillväxt i Sverige. Då tycker jag att det är rimligt att vi försöker stötta och hindra arbetslöshet. Mm, finns det inte risken att du ligger på gränsen då att faktiskt inte leva upp till de budgetkrav som finns? Nej, det är verkligen inte så, utan vi kommer ligga långt ifrån 3% underskott och 60% skuld som är de krav som ställs. Vi har alltså 40% skuld och någonstans runt 1-2% underskott. Så att vi har fortsatt bland de starkaste offentliga finanserna i hela världen. Och imorgon så presenterar du din vårbudget. Tack så mycket för att Tack du kom så hit. Mycket.